Mayday, Mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? Hej mina damer och herrar, välkomna till detta program om Estonia. I dagens program så ska vi gå igenom en del bildförbättringar från dykningar. Det är jag själv som har gjort de här förbättringarna, ni kommer få se dem. Det handlar alltså om en dykning från Estonian Safety Investigation Bureau från 2021, 15 juli. Och det är en del intressanta förstärkningar som jag har fått fram. Det har spekulerats om militärtransporter och bekräftats om militärtransporter, men man visste inte riktigt om det låg en militärtransport just under olyckskvällen. Och det är inte någonting som militären har bekräftat. Det har skett ytterligare dykningar efter 2021 givetvis, men jag ska i vart fall visa vad jag har fått fram. Jag har därtill skrivit en OSINT-rapport. Den finns på hemsidan och den går att ladda ner. Den är gratis. Det är bara att gå in på hemsidan, läsa och titta, och där ligger bilder. Och jag kommer även att lägga till ytterligare bilder inom någon dag eller två. Men det finns ljudfiler också från ett möte med Statens haverikommission från 1994, och det mötet är mycket intressant där de diskuterar åtskilliga saker. Jag kommer att ta upp det givetvis i ett program här, men vill ni avlyssna innan så är det bara att göra det på hemsidan. Vi går vidare och tittar på ett avsnitt ur den här dykningen, och det är gjort med en ROV-kamera, Remote Operated Vehicle. Det kommer här. Den här bilden filmar ju då givetvis skrovet, och vi kommer att komma till en öppning i skrovet, och det är den öppningen som är den intressanta. Jag ska vara aningen tyst och så återkommer jag när det är dags, och det finns inget ljud till den här filmen. Det är inte jag som har plockat bort ljudet, utan jag har inte hittat något ljud i den här versionen. Och den här versionen är svår att hitta. Här filmas kanten av skrovet. Mycket förvriden metall. Så då filmar vi in. Och vi stannar. Den här bilden är då extremt grumlig, svag, och man kan inte urskilja särskilt mycket vid den här tidpunkten. Det är också en väldigt hastig sekvens, men det här är en extremt viktig filmsekvens. För att ni ska få en uppfattning om hur snabbt och hur enkelt man kan missa det här, så ska jag nu låta videon spela vidare ett antal sekunder. Sen kommer vi gå tillbaka till den här bilden. Så vi fortsätter snabbt. Som ni märker så är det inte många sekunder
som det är en visuell blick in i skrovet. Nu håller ROV:n på att backa bort redan. Vi kan stoppa filmen där för man återkommer inte till det här hålet och tittar vad som finns där i. Vid den här tidpunkten så ser man alltså möjligtvis några metallstänger och sedan är resten mörk. Jag reagerade på det här och vi ska se nu bildförbättringar. Och de kommer här. Jag kommer kommentera under tiden. Här är bilden förbättrad. Och nu ser man klart och tydligt att det är cirkulärt objekt i mitten cirka. Ett annat cirkulärt objekt nere vid klockan 7 i bilden. Det första cirkulära objektet ligger ungefär 12:30 i mitten av bilden. Och det här visar ju då, eller kan antyda att det är transport, det vill säga lastbil. Nu säger många, ja men självklart är det lastbilar, det får ju lastbilar. Absolut, men frågan är vilken typ av lastbil var det? Det var ju rapporter om att 3 stycken militärfordon hade kört på av ett vittne som det cirkulerar. Så kan man dra några slutsatser av den här bilden? Ja, vi tittar vidare på nästa bild och den kommer här. Om vi tittar på den här fälgen eller fälgliknande cirkulära objektet så ser man att det är extremt många muttrar. Det är alltså extremt många. Det är ganska ovanligt vid vanliga transporter, vilket jag kommer visa här om en liten stund. Utan det är alltså extremt många muttrar. Och man kan då säga, ja det kanske tillhör själva båten i en fläns eller någonting, men det liknar inte en fläns det här. Här har vi det runda cirkulära objektet igen. Man får uppfattningen av att det kan vara oktagonalt eller fyrkantigt, men det är på grund av brytningen i vattnet och ljuset och skuggor etc. Det viktigaste här är att titta på att man ser hålen, antalet bultar så att säga. Det är extremt många och det är det som är viktigt. Det är oftast tungtransporter som ligger på 20 ton och uppåt som har så här många bultar efter vad jag har undersökt. Här är det cirkulära objektet roterat från en annan vinkel. Man ser bultcirklarna och att det är en speciell typ av fälg detta. En speciell typ av fälg. Vi ska ta lite större bilder nu och de kommer här. Den här bilden är roterad 180 grader och man ser nu ungefär vid klockan 1 positionen en cirkulär del som kan likna ytterligare ett däck. Ett runt cirkulärt objekt. Om man tittar noggrant emellan de här cirkulära objekten så finns det något som liknar eller kan likna en drivaxel eller någon upphängning. Här är bilden roterad och förstärkt lite till. Här ser man, om man tittar noga på mitten, ungefär cirka vid mitten, så ser man då utskärning för ett utrymme då för, vad ska man säga, däck i den här metallkonstruktionen. Och om man tittar riktigt nära så ser man nu här att det är en svart massa runt fälgen. Det har hoppat av lite här. Och om man tittar upp till vänster vid klockan 11 i ljuset där så ser man ett runt objekt igen. Och det kan ju vara svårt då. Det kan vara 2 stycken fordon. Bara man ser det ena däcket på det ena uppe till vänster och sedan ligger det andra en bit ifrån då så att säga. Eller så kan det vara en brytning mellan de olika däcken. Men eller de cirkulära objekten som liknar däck. Och då säger många, ja men
det här är ju då givetvis en vanlig transport. Ja, vi kikar på en dykning från 2023. Det här är en dykning på Estonia inne i lastutrymmet som utfördes av Estland år 2023 enligt uppgifter i filmen. Och här ser man ju då klart och tydligt dubbeldäck, det vill säga hur de är splittade, och man ser ju då på fälgen här att det är en helt annan konstruktion på de här lastbilarna. Man ser också att det är platt undercarriage, det vill säga själva lastbilens underrede, och sedan går det då stänkskärmar som är böjda runt däcken. Och om man jämför den här bilden då med den andra bilden, om man nu jämför den övre bilden, så ser man ju då att det inte är någon stänkskärm på det här däcket, utan att det är en del av en stålkonstruktion som är ett hjulhus. Så att säga, det är ett hjulhus gentemot de andra lastbilarna här. Nu kan ju många säga att ja, men det där sitter på släpet, det sitter på trailern. Ja, det är självklart. Det är mest troligt att det är så. Men det är likväl med den här metallkonstruktionen som hänger vid sidan ganska osannolikt att det inte skulle vara en tung transport enligt vad jag anser. Jag sätter en gul cirkel runt vad jag anser däcket. Man ser då en svart tjock gummi liknande massa som går runt, eller en svart massa i vart fall, som går runt, och så jag givetvis hoppa av den här fälgen då, anser jag, för jag ser ingenting ovanför i den övre delen av cirkeln. Och den här bilden då är lite, den är bättre förstärkt och i bilderna som ligger på hemsidan istället. Så vad anser ni? Jag anser att fälgen och bultcirkelmönstret gör att det här handlar om en tung transport. Extrem tung transport. Ja, man kan undra varför inte Statens haverikommission har skickat Estonias bilder som är tagna av lastdäcket av Estland till bildförstärkning. Man kan också undra varför det här har missats. Jag anser att det här är viktigt. Extremt viktigt, för en sån här tung transport, eller om det är flera, kan ha en stor betydelse på olycksförloppet, hur båten sjunker etc. Men givetvis kan det också ge svar på de vittnescirkulerande uppgifterna om att det var militärtransporter. Att en person hade sett 3 stycken lastbilar köra ombord kort innan avfärd eller sist. Och det är extremt viktigt att få den biten fastställd. Jag vet inte vart de senare dykningarna var i skeppet 2023. Men med nya moderna små drönare, man kan köpa dem för $3,000 till $6,000. Små stycken drönare som heter Manta bland annat. De hade klarat av att gå in i skeppet. Bland annat den andra drönaren som vi såg från 2023 var ju uppenbarligen av en mindre storlek som hade kunnat kommit in i skeppet, i lastutrymmet. Så det hade varit bra om hela lastutrymmet hade täckts. Nu är det så att om det nu sker nya dykningar och de här däcken ifrån tungtransporterna eller de är helt borta, då får man ju börja undra också. Det här var allt för det här avsnittet. Det kommer ett avsnitt till inom några dagar. Ha det bra. Tack till er som vill stötta kanalen. Tack och hej.